Hejsan sammans och välkomna till vår Q&A-video. Och det är så att min kamera är helt urladdad och vi har laddat den, men den laddas inte så att vi får skynda oss. Men där, vi har fått 12 frågor än så länge. Så vi börjar med Bonlurks HD som frågar: vilka är den trevligaste människor när ni har träffat? Det är på om man ser på senaste tid så säger jag måste vara dig. Mina kusiner då. Ja, liksom, jag var släkten typ. Mina släkten, ja. Och innan är jag, och fortfarande är jag så snäll. Ja. Mm. Säljs ju från andra eller tre, men det är, ja, som var i min klassform och flyttade så ska jag. Ja, men det är jävligt svårt att säga vem som är den snällaste, den trevligaste. Men jag säger mina vänner, jag tror att säga de människorna jag träffat, så jag säger mina vänner. Det är svårt att säga just det. Nej, och sen, vad gillar ni mest med varandra? Frågar jag Valsis, Minecraft och Miriam. Jag tycker ganska bra att han är människa i alla fall. Ja, annars är det bara lite svårt. Nej, men det bästa med dig är väl att du är, alltså vi gillar väl typ samma grejer, vi gillar typ bara såhär. Det bästa med dig är att du kan rapa så högt, så du är glasare. Ja, det bästa, det bästa med dig är att du liksom kan rapa så tyst så att du lagar huset igen liksom. Ja. Ja, nej men alltså det, ja men alltså det är väl att vi är lika på vissa sätt, alltså typ. På vissa sätt, ja. Nej, ja. Folk kommer inte märka det så de har inte typ personer. Nej. Nej, men liksom ja. Sen nästa fråga då, Mr. Foro, så frågar jag när kommer nästa video. Ja, det är väl den här som är nästa video antagligen. Eller nästa video efter denna. Nej. Den kommer nästa video efter denna. Ja, men det blir nog någon nyårsvideo när jag skjuter raketer antagligen. Ja. Coca-Cola eller Pepsi. Ja, du. Coca-Cola. Ja, det nu är det Pepsi. Eller Pepsi, för det var 100 år sedan. Coca-Cola blir ju så liksom, jag tycker. Ja, just, ja, det är det små. Coca-Cola finns jäkligt mycket kol så det bara trycks ut. Ja, just det, men på Pepsi är liksom, det är det skillnad mellan Loke och Gott och Blom. Om man dricker en gång så är Coca-Cola, om man dricker länge så dricker. Ja, ja, precis. Coca-Cola är det såhär, ja. Okej, vilka, eller bara som Bonlurks igen, jag frågar vilken. Eller det var Valsis uppe. Nej, men han var ju där uppe. Ja. Vilken slash vilka är era favorit-youtubers? Ja, inte nog. Alltså, jag kollar mest Bengts youtubers. Men jag kollar inte på vad du är där uppe, men jag kollar liksom lika mycket på allting typ. Ja, men alltså jag kollar mest på engelska, men folk säger om svensk youtuber så gillar jag väl. Jag gillar min egen kanal. Ja, ska jag länka din kanal i beskrivningen? Det här, det gör inte. Ja, i alla fall. Sen då, men alltså jag vet inte, alltså, den bästa engelska, det är svårt att säga. Jag gillar såna här videos där man liksom krossar saker. Nej, hydraulic press. Ja, så alltså, gillar jag prenumererar också på såna här berg- och dalbans videos där man åker berg- och dalbana typ. Jag vet inte varför. Jag tror du sagt det. Ja, någon typ, vad fan heter de? Jag vet inte vad den kanalen heter, men alla fall. Och sen så svenska youtubers, så alltså, jag gillar ju. Alltså det, ja, alltså lite, alltså ibland kollar jag på Jocke, ibland, och sen ibland kollar jag på lite gamer, alltså det är lite olika. Men hur mår ni? Hur mår ni? Ja, jag mår bra. Jag är trött som fan. Ja, ja, det var, ja, just det, ja. Nej, fan, hoppar vi över. Ja, ja, det var Liona, detta, som frågade den. Och nu är det hehe. Ja, den har nog frågat mig då. Hej, har du slutat med veckans youtuber? Om du inte har det så skulle du kunna göra en, eller skulle kunna ha typ göra en shoutout till X Sweet Place. Han förtjänar mer subs än han har. Jag har faktiskt tänkt göra om veckans youtuber till månadens youtuber så att jag slipper hålla på så himla mycket för en gång i veckan. Jag menar, du har ju ganska mycket subscribers så det är ganska mål du skulle kunna göra. Men med till slut så skulle du ju. Ja, särskilt en gång i veckan också. Vi kan väl ge en liten shoutout. Prenumerera på X Sweet Place, hans kanal är i beskrivningen. Och sen Vladimir Lastrada frågar, gillar du korv? Gillar ni korv? Gillar du korv? Pilsnerkorv. Ja. Bullens pilsnäck av alla dagar. Ja. Är Peterstad bra, ja? Eller ja, att inne, jag har inte vänt in. Nej, du har fan inte sökt din julklapp än. Ja. Men sen så har vi nog ganska bra. Ja, det var. Och sen, ja, det var Fluddes som frågade Peterstad. Jag har fortfarande min potatis kvar, har jag. Ja. Du dog på ditt berg så att du inte hittade. Ja, Lukas PvP frågar, vad tyckte du var bäst och roligast med Excellent Network? Ja, det var ju min gamla server som hade innan Peterstad. Jag var inne lite grann faktiskt, jag vet inte, för det. I då en P-grupp man kan göra lite mer saker, säger jag, i sig. Om man kan göra, om man vill göra det på andra, var det mer parkour och sånt. Ja, precis. Om man vill, du kan fortfarande göra parkour och sånt egentligen. Men det som jag tyckte var roligast med Excellent var väl att alla liksom var tillsammans. Och det var inte så mycket bråk och grejer, utan det var mer, det var en lugn server. Så, ja, alltså, och vad tyckte du var bäst och roliga, eller vad tycker du är bäst och roligast med P-craft? Det är väl att det är så himla många som spelar där och alla liksom alla är samlade på ett ställe och alla har skittroligt och sånt liksom. Det är inte det så att någon är utanför så, utan alla liksom är med. Och vi har ju börjat lägga till massa event och sånt, så det är roligt. Ja, det har jag sett. Ja. Det är ganska många events nu. Ja. Har du några framtida planer på Bearcraft?
Och vad som kommer hända. Jag har inte plan för Pegelgraph. Jag ska göra det. Ja, precis, det är han som. Nej, men alltså, det är väl att lägga till mer event. Och sen försöka göra server mer IRL, liksom. Så att det blir mer som verklighet, liksom. Vi har ju redan börjat. Ja, vi har redan börjat med skatt, liksom, ja, skatt och sånt. Det är väl typ redan mer verklighetsdrivande. Så ja, ja, det var väl alla kommentarer. För vi inte har fått någon ny men som har spelat in, vi kan se. Okay. Nej, gillar du korvbarnen senast? Men kommentera bara frågor i kommentarerna ifall, till nästa Q&A. Där borde jag till en serie, det är många som vill. Ni förstår vad jag menar. Ja, nu kommer snor som min kamera snart dö. Men i alla fall, tack min kollare. Och glöm inte att kommentera mer frågor. Så syns vi. Hej då. Ska vi nu?